Hej, herr Snigel. Vad ska du göra idag? Vad håller du på med? Nej, mosa mig inte. Aj, det där gör ont! Haha, oh, nej. Nej, vad gör du? Du får inte välta mig. Trampa aldrig på en spindel, för då trampar jag på dig. Skapa aldrig ett monster. Här ska vi ge dig lite liv. Var ska jag lägga min mobil när jag badar? Här på toan, det är bra. Ja, lite badvatten är alltid skönt. Men, vad händer? Du fixar fram en ande ur toan. Tack för mobilen. Nej, jag stänger in den där konstiga. Lite badvatten är alltid skönt. Tappa aldrig mobilen i toan. Vad gott mitt äpple var. Otur! Släng aldrig ett äppelskrutt i den högra papperskorgen.